Nästan alla svenskar använder internet varje dag. Vi gör det när vi jobbar, umgås, betalar räkningar eller bara ska baka en kaka. Internetstiftelsen är en oberoende organisation som ansvarar för alla adresser som slutar på .se och .nu. Överskottet från domänerna använder vi till satsningar för att fler ska vilja, våga och kunna använda internet i Sverige. Vi stärker människors kunskap och medvetenhet om nätet. Tjena! Jag fick mejl igår. Jag är en slumpmässigt utvald vinnare av 75 000 spänn. Jag visste inte ens att jag var med och tävlade. Vi förser skolor med fritt utbildningsmaterial så att lärare lättare kan ta det digitala klivet med sina elever. Vi hjälper till att göra vårt digitala samhälle säkrare så att företag och organisationer får bättre e-tjänster. Vi anordnar konferenser och sätter upp mötesplatser så att fler kan träffas och inspirera varandra. Helt enkelt. Vi älskar internet och vi brinner för att dela med oss av vår kunskap. Tillsammans kan vi göra nätet lite starkare och godare. Hej! Varmt välkomna till lanseringen av årets upplaga av rapporten Svenskarna och internet. Vi sänder live från Internetstiftelsens egen studio här på Hammarby 10D. Och med mig har jag Jenny Andersson, Insight Manager på Internetstiftelsen. Det är jag som tillsammans med Freja Blomdal har gjort analysen och skrivit rapporten. Och har ni några frågor om rapporten eller om det dyker upp några frågetecken när ni läser den eller om ni har några förslag på områden ni skulle vilja veta mer om i kommande rapporter så tar vi gärna emot dem och ni kan mejla info internetstiftelsen.se Tack Jenny, och det är precis som Jenny säger kom med era tankar och idéer om hur vi ska utveckla den här rapporten. Den här rapporten den gör vi för att bidra med kunskap och insikter om hur internet utvecklas i Sverige och digitaliseringen påverkar människa och samhälle. Och vi vet att vi har många med oss idag, faktiskt över 3000 anmälda. Vi är väldigt, väldigt glada över det och stolta Och det. Är så här att vi vet att den här rapporten används av vissa av er som ett uppslagsverk. Ni söker en siffra. Hur många använder TikTok? Hur många lever i digitalt utanförskap? Och andra fördjupar sig i olika områden. Hur ser det ut med näthatet? Frågor om integritet till exempel. Och jag vill verkligen, verkligen säga till alla där ute. Ta er tid, gå in på svenskaninternet.se. där finns hela rapporten. Den är otroligt omfattande. Den finns också i print, känns lite paradoxalt att vi har den i en, en, en fysisk form. Men ni ser, det är extremt mycket data och insikter. Så ta er tid under året, titta och läs och ta med er insikter så att vi tillsammans kan fortsätta utveckla internet i Sverige. Ja, nu kommer jag strax vi lämnar över till Måns Jonasson som är internetexpert på Internetstiftelsen. Och han kommer guida oss igenom höjdpunkterna från årets rapport. Det kommer som vanligt gå i en rasande fart och vi vill gärna ha frågor i chatten. Vi har ett helt gäng som sitter här bredvid och väntar på era frågor och kommentarer. Och vi hoppas på att hinna med att svara på ett gäng frågor efter Måns dragning. Men vi kör igång. Tack så mycket och god morgon och välkomna till den här dragningen av Svenskarna och internet. Jag heter Måns Jonasson. Jag vill på förhand be om ursäkt för att det blir en enorm radda siffror och statistikstaplar och grafer. Men bakom de här siffrorna så finns ju den här otroligt spännande och intressanta berättelsen om digitaliseringen av Sverige. Fördelarna med internet uppväger för mig varför vi kan prata med varandra. Vi kan mötas över generationsgränser, över landsgränser. Även om vi i den här rapporten också fokuserar på många av de baksidor som internet för med sig. Hur vi näthatar, hur vi står inför ett utanförskap och mycket annat. Men följ med mig så ger vi oss in i de här siffrorna och börjar gräva ner lite i varje del av svenskarna och internet. Men precis som Jannike sa innan så finns hela rapporten alla oändligt antal siffror och bakgrundsfrågor och Excel-dokument för den som vill ladda ner och göra sin egen rapport på internet.se. Vi börjar här. Vi börjar med hur många som använder internet i Sverige. Och I Sverige så ser det likadant ut som förra året. Det är 94 av svenskarna som använder internet. Och Det är 90 av svenskarna som använder internet varje dag. Och vi vet ju sedan tidigare ungefär vilka det är som inte använder internet. och Det är faktiskt oförändrat. Var femte pensionär använder fortfarande inte internet. Och här har vi stått nu och stampat några år. Vi har en, en grupp av de allra, allra äldsta som inte blir digitala även om vi under pandemin kunde se att många pensionärer för första gången började använda internet på nya sätt. Ni ser också att det finns en liten grupp även bland 50-talisterna, de nyblivna pensionärerna som faktiskt fortfarande inte använder internet alls eller som är sällan användare. Och pandemin innebar ju en sorts chockdigitalisering. Det var många, framförallt bland de äldre som för första gången blev tvungna att använda internet för att e-handla, kanske få hem mat, mediciner eller annat när man inte skulle gå ut. Men det var också många som för första gången använde internet för att kommunicera med släkt och vänner. Man laddade ner chattappar, man använde videochattar för att prata med varandra. Och nu kan vi se vissa effekter efter pandemin som har blivit bestående och vissa tillbakagångar till ett mer normalt läge. Om vi tittar på användningen av digitala samhällstjänster. Och då pratar vi alltså om digitala brevlådor, inte e-post utan till exempel Kivra och min myndighetspost och andra. Så ser vi att användningen har gått upp något från förra året från 61 förlåt, till 68 och När det gäller de som använder e-tjänster för kollektivtrafiken och bokar biljetter så är det nu 57 av internetanvändarna som gör det. Och E-tjänster för vården har också gått upp lite grann från 79 till 83. Och här ser vi ju att många har börjat använda e-tjänster kanske framför framförallt under pandemin och tar med sig den här användningen och fortsätter att göra det även efter pandemin. Någonting som verkligen verkligen ökar det är den dagliga användningen av mobilt bank-ID. Mobilt bank-ID når idag 90 av internetanvändarna som har använt det minst någon gång under de senaste 12 månaderna. Men om ni tittar på framförallt den lila stapeln så är det den dagliga användningen som förra året inte ens nådde hälften av svenskarna, 47 och som nu ligger på 71 alltså en enorm uppgång på bara ett år. Jag tycker Man har sett under det här senaste året hur många privata aktörer har gått över till Mobilt BankID och lämnar sina egna inloggningslösningar bakom sig. Jag till exempel som är hyresgäst i ett bostadsbolag. Jag har förut kunnat logga in på mina sidor genom en liten lösenordskod som har följt med på min hyresavi. Nu har de gått över till mobilt bank-ID. Det är lite enklare för mig för jag slipper ha ytterligare ett lösnord att hålla koll på. Framförallt är det nog enklare för företagen som slipper bygga egna säkerhetslösningar. Egna inloggningslösningar. Men det här har ju naturligtvis sina nackdelar också. Vi i Sverige kan vara väldigt glada över att vi har en lösning som bank-ID som funkar så pass bra. Har ni tänkt på hur sällan det faktiskt är strul BankID, det bara funkar. Och Det bara funkar för oss som använder det men det finns ju de som av olika skäl inte kan använda BankID. BankID id drivs ju av våra storbanker och de har ju möjlighet att neka kunder. Och blir man nekad kund så har man inte möjlighet att få mobilt BankID id och Plötsligt blir man utestängd från hela det digitala samhället i Sverige. Det här är en diskussion som jag vet har påbörjats ute i landet mycket kring vilka alternativ som finns. Många pratar till exempel om att man tycker kanske att det skulle finnas en statlig identifikationsplattform. Men idag har vi alltså bank-id som når 90 av internetanvändarna, 86 på veckovis och 71 varje dag. När vi pratar om pensionärerna då så är det nu glädjande fler pensionärer som kan genomföra en betalning själva vid e-handel. Förut har vi sett en ganska stor skillnad på vilka som e-handlar men sen har problem med att genomföra själva betalningen. Och då har det kanske varit just det här med att kunna mata in kortuppgifter, våga lita på att det blir rätt, kunna installera mobilt det och använda det. Här ser vi att det är flera som faktiskt gör det själva nu. 94 använder internet, 90 kan genomföra en betalning vid e-handel. Tittar vi då specifikt på pensionärerna så har det gått upp från 66 som kan genomföra en betalning förra året. Till 70 som säger att de kan genomföra en betalning i år. Glädjande siffror och jag hoppas att det fortsätter att öka. Att pensionärernas digitala innanförskap fortsätter att öka. Förra året i Svenskarna och internet var första gången som vi frågade om kryptovaluta. Den mest kända kryptovalutan är bitcoin men det finns såklart massor av kryptovalutor. där ute. Förra året kunde vi se att 3 av internetanvändarna, en försvinnande liten siffra använde, köpte eller sålde någon form av kryptovaluta. Och den har faktiskt fördubblats till 2022. Det är fortfarande väldigt, väldigt få som gör det, det är bara 6 av svenskarna. som har gjort det. Och vi ska komma ihåg att den här datan är insamlad under första kvartalet i år, innan den stora kryptovintern som har drabbat oss alla sen dess. Och ni ser också att precis som förra året så är det framförallt unga människor och det är framförallt unga män som handlar med kryptovaluta. En annan pandemieffekt var ju det här med distansarbete. Eh, och nu kan vi se att det är flera heltidsarbetande som har arbetat hemifrån under året. Från 53 till 55 som uppger att de någon gång har jobbat hemifrån under året. Men det är färre som har gjort det på heltid. Inte så konstigt, pandemin börjar gå över. Många företag börjar fundera på som bäst hur ska vi få tillbaka våra anställda. Vi på Internetstiftelsen till exempel har infört två dagar på kontoret och alla vill förväntas vara på plats. Och Så är man tre dagar då man kan välja själv. Och Jag ser många sådana här olika lösningar där ute. Det syns också i siffrorna. Från 21 som var hemifrån på heltid under 2021 till bara 15 Det här ska bli jättespännande att följa och se om det minskar. Ni ser att det genomsnittliga antalet dagar har minskat från 3,5 dagar hemma till 3,2 dagar per vecka under 2022. Och om man är mer på kontoret och kan träffas mera i den fysiska, i köttvärlden nu, då minskar ju också behovet av att kunna använda videosamtal. Och Det syns också väldigt tydligt. Den Andelen dagliga videosamtal har nästan halverats då under det senaste året. Ni ser att Det var 22 av internetanvändarna förra året som sa att de hade pratat videosattat varje dag förra året och nu är det bara 12 Och det är klart att... När pandemins restriktioner har upphört så kan vi plötsligt ha våra fotbollsträningar. Vi kan träffa mamma och pappa, vi kan gå till kontoret, vi kan göra allt det här in person som vi inte kunde göra fysiskt under pandemin. Och Då minskar också behovet av videosamtal. Så den enorma uppgång av videosamtal som vi kunde se under pandemin den har såklart tillbaka, dragit sig tillbaka lite grann. Jag tror ändå att den nya normala siffran kommer att landa någonstans ganska rejält över 2019 års siffror men det får vi följa upp framöver. En av internets stora baksidor som vi på Internetstiftelsen fokuserar väldigt mycket på det är hur människor ska kunna känna sig trygga på nätet. Och just brottslighet på nätet och begränsningar på nätet som upplevs av tekniska skäl eller av otrygghetsskäl det är sånt som vi jättegärna vill bekämpa med olika kunskapsinsatser. Vi har kunnat se under flera år i Svenskarna och internet hur svenskar har känt sig otrygga på nätet av olika skäl. Och Just osäkerhet kring teknik och otrygghet det är någonting som faktiskt begränsar de äldre i en väldigt hög grad. Och här finns ju mycket av förklaringen till varför de inte använder internet eller varför de inte använder internet varje dag lika mycket som vi andra som lever på nätet. Ni ser att Ni Av de allra äldsta så är det över hälften som upplever att tekniken, alltså att det är svårt att använda mobiler, datorer, appar gör att de känner att de inte kan använda internet fullt ut. Och så ser ni också att Det är också den gruppen, 40 talister och 50-talister, de som känner sig att de är mest begränsade av otrygghet på nätet. Och Vi vet att den gruppen känner sig utsatta när det gäller bedrägerier. De de är oroliga för att göra fel, de är oroliga för att bli lurade på pengar. Och det här är något som vi jobbar jättemycket med informationssatsningar kring. Man kan med fördel tipsa om vår tjänst internetkunskap.se där det finns snabbkurser som man kan skicka till mormor eller mamma eller vem det är nu är som behöver lära sig, farfar. Och skicka över en snabbkurs där man får lära sig hur man skiljer ett falskt sms från ett äkta sms eller ett spammail från ett riktigt mejl och så vidare. Så vi tillsammans kan hjälpa oss åt att öka tryggheten och kompetensen för de här grupperna. När det gäller otrygghet på nätet då ser vi att det är som sagt 50 som säger att otrygghet i någon form begränsar dem. Och vad är det då som begränsas? Jo, man i en övervägande del så säger man att man undviker att chatta med personer på nätet för att man vet inte riktigt om de är de de säger att de är. Nån poppar upp och säger att de vill chatta och så hoppar man av och säger jag vågar inte riktigt ta det här samtalet. Det här är ju ett vanligt bedrägeriförfarande dessutom att man får ett samtal eller en chatt pop-up från någon som ser ut att vara en son, eller dotter eller kompis och så är det i själva verket en bedragare. Och ni ser också att det är något fler kvinnor. Det är fem av tio kvinnor som undviker att chatta med okända jämfört med endast tre av tio män. Ni ser att det finns andra faktorer också, man undviker att e-handla av rädsla för att bli lurad till exempel. Och tekniska svårigheter, Vad är det för tekniska svårigheter då? Jo, då är det till exempel att använda och förstå molnlagring. Och det här är paradoxalt något som unga nästan har lika svårt med som äldre. Jag som är medelålders jag blev datakunnig i en tid när man lärde sig att hantera filsystem och lagring. Det var liksom väldigt viktigt för att kunna använda datorer. överhuvudtaget. Dagens unga lär sig inte det här utan man använder molnlagring nästan uteslutande. Och det betyder att man vet inte riktigt var dokumenten hamnar. När jag tar en bild med min mobil, var sparas den någonstans? Sparas den bara på min mobil eller sparas den någon annanstans i det här molnet också? och var är det? Och det här kan kännas otryggt och det kan kännas begränsande att man inte riktigt vågar spara information för man inte riktigt vet var den lagras. Vi ser också att Många säger att de kan ha svårt att förstå fel och programsystemmeddelanden och förstå olika tekniska termer. Och det här förstår jag verkligen. Det är fortfarande väldigt mycket tekniska termer där ute. Det här är en uppmaning till alla som gör tjänsteutveckling och webbplatsutveckling att jobba med språket, jobba med felmeddelanden att göra dem enkla att förstå och inte skriva fel 318 utan verkligen beskriva vad som gick fel och vad som användare kan göra för att undvika att det går fel igen. Var femte pensionär undviker att e-handla helt och hållet på grund av rädsla för att bli lurad eller utsatt för brott. Och de sticker ju verkligen ut. Här ser ni de röda siffrorna är de studerande. Det är de unga i undersökningen. Och Så har ni den lila som är arbetare i arbetande ålder. Och så de gula som är pensionärer. Titta på den stapeln vilken skillnad. Bara 7-8 av andra säger att de känner sig rädda för att bli lurad i den utsträckning de undviker att e-handla helt och hållet. Men 22 alltså var femte pensionär undviker det här helt och hållet. Och här finns det också mycket kvar att göra. Hur kan vi hjälpa våra pensionärer så att de känner sig tryggare. Hur kan vi se till att de inte blir lurade. Och när det gäller nätbedrägerier så är det faktiskt så att 6 av 10 har utsatts för någon form av nätbedrägeriförsök under det senaste året. Och Ni ser att det absolut vanligaste som man råkar ut för vilket jag själv råkar ut för hela tiden. Det är någon form av sms med en lurig länk som man ska klicka på. Eller ett mejl som kommer från falska avsändare som också handlar om eh, du har fått ett erbjudande från den här tjänsten. Klicka här så får du det rabatt. Det kan vara någon försöker logga in. Klicka här så ska du byta lösnord. och Så är det i själva verket en, en phishing-attack. Alltså någon som försöker lura en att bli av med sina kontouppgifter. Och det är den absolut vanligaste. Men det är fortfarande 12 som säger att de har fått kontakt från en sån här Lurig Helpdesk som helt enkelt ringer upp och säger att de ringer från Microsoft eller ringer från Apple och vill lura av dig dina lösenord. Och 59 av internetanvändarna totalt 16 plus har alltså blivit utsatta för bedrägerier på nätet. Det är ju en enorm siffra. Och när man då är orolig för att vara på nätet och det har vi kunnat se under flera år i den här rapporten hur svenskarnas oro har ökat. Det här är siffror från förra året 2021. Då pratade vi väldigt mycket om att en klar majoritet kände sig oroliga för sin integritet på nätet. Och ni ser att Det man var mest orolig för det var utländska myndigheter och storföretag som Google och Facebook. Uh, vi på Internetstiftelsen har pratat länge om de här digitala spåren man lämnar efter sig. Hur man kan begränsa möjligheten för företag och myndigheter att spåra en på nätet. Och Det vi ville undersöka i år det var om det här har gett någon effekt. Om den här oron har på något sätt omsatts i handling. Och det kan vi glädjande nog se att det är faktiskt 8 av 10 för mig förvånande hög siffra som gör någonting för att skydda sin personliga integritet på nätet. Och Vad är det då man gör? Jo, Det absolut vanligaste är att man klickar ur tillgång till platsinfo. Man går alltså in på appar på sin mobil och säger att den här appen ska inte ha tillgång till min platsdata, var jag befinner mig just nu. Det verkar alltså vara någonting som många är oroliga för, att man blir spårad av sin fysiska plats. Men väldigt många undviker också att uttrycka åsikter på sociala medier. Man är orolig för att man delar med sig av för mycket, att man säger någonting som ska kunna användas emot en till exempel. 40 går in och begränsar tillgången till kontakter. 40 undviker att installera vissa appar. Det här är ju väldigt höga siffror. Jag måste säga att jag blev både glad och lite stolt över svenska internetanvändare att de faktiskt har tagit till sig de här budskapen och gör någonting åt sin oro för att bli övervakad. För Det finns ju effektiva åtgärder för att känna sig mindre övervakad. Vi på Internetstiftelsen vill ju att våra användare ska vara kunniga och medvetna. Och just Medvetenheten här handlar ju om att kunna göra de här medvetna valen. Man säger att jag vill att min träningsapp ska ha tillgång till min platsdata. För Det måste den ha för jag vill kunna se hur jag har sprungit på kartan. Men den här andra appen behöver den verkligen veta min platsdata? Nej, då väljer jag att klicka bort det. Såna medvetna val vill ju vi att alla internetanvändare ska kunna göra. Vilka är det då som skyddar sin integritet på nätet? Jo, Det är de yngre. och Det här sitter ju antagligen väldigt mycket ihop med teknikkompetens. Det krävs en viss kunskap för att kunna gå in i de här apparna. och det känns, framförallt så krävs det en viss självkänsla, en självsäkerhet. Att veta att jag klarar av att ändra de här inställningarna utan att förstöra någonting. Och Det syns ju väldigt tydligt. 90-talisterna som är den grupp som är absolut mest aktiva på nätet idag. Det är också de som är mest aktiva i att skydda sina integritetsinställningar. En annan sak som jag själv stör mig väldigt mycket på det är de här cookie-rutorna som poppar upp på varenda webbplats. Och Då ser vi att det är var fjärde internetanvändare som överhuvudtaget väljer att klicka bort cookies på webbplatser. Det betyder alltså att tre av fyra internetanvändare struntar i den där rutan eller trycker bara på tillåt allt för att bli av med den. Ungefär som jag oftast gör. Men även här är det 90 som sticker ut. 36 alltså lite mer än var tredje 90 brukar klicka ur cookies på webbplatser. Som ett sätt att begränsa möjligheten för företag att spåra vad man gör på nätet. Och här har vi siffrorna på det här med att uttrycka åsikter på sociala medier. Vilka är det som, som undviker att göra det? Här är det faktiskt 80-talisterna som sticker ut något. Där är det över procent 53 som undviker att uttrycka sina åsikter på sociala medier. Och det kanske är så att det finns en ökad medvetenhet hos de unga. De har sett vad som händer om man delar för mycket vilka konsekvenser det kan få. Och frågan är om det här påverkar vårt samtal på nätet att folk väljer mer noggrant idag var man delar vilken information. Att man kanske delar det i smalare grupper snarare än publik på sociala medier. Vi ser också att fler män än kvinnor helt undviker att använda sociala medier på grund av integritetsskäl. Det är nästan dubbelt så många män. faktiskt. Och det här kan man ju fundera mycket över vad det beror på. Men Vår tolkning av det här kan vara att det är så att kvinnor faktiskt använder sociala medier lite på ett annat sätt än vad män gör. Det verkar som att kvinnor tycker att sociala medier helt enkelt är viktigare för dem. Kvinnor har flera vänner, de postar oftare i sociala medier, de har större nätverk och använder sina sociala medier mer som en förlängd vänskapskrets. Det skulle kunna vara så att det helt enkelt är det är enklare för män att välja bort sociala medier utan att det kostar. dem särskilt mycket. Nu ska vi prata lite om strömmande och digitala medietjänster. Det är ju någonting som vi har sett öka under väldigt många år. och Nya tjänster har tillkommit och fått en raketartad utveckling. Nu har ju ökningen mattats av något men det finns fortfarande en viss ökning. Ni ser att När det gäller att titta strömmande tjänst på film tv-serier så har vi gått från 70 till 72 som säger att de har gjort det någon gång under de senaste 12 månaderna. Och När det gäller att lyssna på strömmande musik eller poddtjänst så har det faktiskt gått hela vägen från 65 till 72. så Det är en ganska signifikant ökning. Men ni ser att även den veckovisa användningen och den dagliga användningen fortsätter att öka. Och så här har vi den här Läs digitala dagstidningar som sjunker något, däremot är andelen som läser digitala dagstidningar veckovis eller dagligen kvar på samma nivå som under föregående år så det är en ganska liten förändring. Och när det gäller just strömmande video då är det SVT Play som är störst i Sverige som har flest användare under ett år av de strömmande medietjänsterna. Det här är ju då exklusive Youtube som står i en helt egen klass för sig. 76 av användarna på nätet i Sverige har tittat på SVT Play någon gång under det senaste året mot 67 för Netflix. Men om ni tittar på staplarna så ser ni att det är flera som använder Netflix dagligen. Något fler i alla fall än vad det är som använder SVT Play dagligen. Men nu när vi kommer att prata väldigt mycket om public service under de närmaste åren skulle jag tro, så är det ganska viktigt att komma ihåg att SVT Play når faktiskt flera användare i Sverige än alla andra videostreamingtjänster. Och när det gäller strömmande musiktjänster då är det föga för förvånande Spotify som är den största strömmande musiktjänsten den står ju helt i egen klass. Tvåa kommer YouTube Music som ligger på 14 och långt därefter ligger Apple Music som ni ser, Tidal och andra tjänster. 66 eller två tredjedelar av internetanvändarna har lyssnat på Spotify någon gång under det senaste året och hela 40 har gjort det dagligen. Men Det som är lite nyare det är att Spotify även är störst för poddar. Spotify kom ju in i poddracet relativt sent och nu är det 29 av internetanvändarna som har använt Spotify under året för att lyssna på podd. 9 gör det varje dag, 17 gör det varje vecka. Sveriges Radio ligger tvåa på 11 och här tycker jag det finns en väldigt intressant story. Apple var ju först med podcastformatet Det uppfann podcastappen och iTunes var det stället där man kunde ladda ner poddar. Och det är fortfarande så att Itunes är så att säga, facit för var poddar ska finnas eller Apple podcast som de kallar sig idag. Tänk på hur en sån gigant som Apple kan tappa en sån viktig marknadsandel. De är alltså nere på 10 jämfört med Spotify som ligger på 30 helt beroende på att man av någon anledning tappade kunder till Spotify när det gäller strömmande musik. Det här tycker jag är superintressant och nu vet vi att Spotify satsar extremt hårt på poddar och satsar också på ljudböcker framöver. I Sverige så är Storytel den största tjänsten för ljudböcker. Men Spotify kommer faktiskt redan på andra plats. 6 av svenskarna har använt Spotify för att lyssna på ljudböcker. Det här är en siffra som jag tror kommer röra sig väldigt mycket under de närmsta åren när vi vet att Spotify nu har precis lanserat en riktig ljudbokstjänst i USA som säkert ganska snart kommer att komma hit också. Nu ska vi gå in på ett stort kapitel som handlar om våra sociala medier. Här har vi så att säga, den stora kartan. Så här ser sociala medieanvändningen ut i Sverige 2021 till vänster och jämfört med 2021-22 eh, till höger. Och då ser ni att det är relativt små skillnader. Youtube backar något men det är väldigt, väldigt få procent. Eh, Facebook ligger kvar, Instagram ligger kvar när det är daglig användning. Så är det är väldigt små skillnader också. Eh, användandet av Youtube, Flashback, Reddit och Twitch minskar något. Och Det finns ingenting som ökar särskilt mycket egentligen. Tiktok går från en 10-procentig daglig användning till en 12-procentig. Så inga stora skillnader på sociala mediekartan. Och när det gäller vilka sociala medier man använder då är det flera kvinnor än män som har använt Instagram, och Pinterest, och Facebook och Snapchat under året. Och det kopplar an lite till det här som jag sa förut att kvinnor använder sociala medier mer. De använder sociala medier lite på ett annat sätt än män. Och här ser ni att På vissa plattformar finns det faktiskt väldigt stora skillnader. Till exempel så kan vi se att på Instagram så är det 72 av kvinnorna som har varit mot bara 56 av männen. Om vi istället vänder på kakan då är det på Twitch, en streamande tjänst för att titta på när andra spelar spel så är det 14 av männen som har varit på Twitch mot bara 3 av kvinnorna. Även på Reddit så är eller överhänget för killarna väldigt stort. Det är 18 av männen som har varit på Reddit mot bara 6 av kvinnorna. Nu ska vi titta lite grann på hur det ser ut bland de yngsta i vår studie. Och då har vi lågstadieeleverna, de är alltså mellan 6-7 till 10 år gamla här är en enorm raket och årets stora händelse skulle jag säga, Roblox. Som alltså är den största sociala medietjänsten i det här segmentet utanför Youtube. Som som vanligt står i en klass för sig. Eh, Roblox når 61 av eh, användarna i lågstadiet och 28 på varje dag. Och ni ser att den är alltså större än både Snapchat och TikTok, faktiskt mycket större. Och då kan man fråga sig varför har vi plockat in Roblox som är en speltjänst här bland de sociala medierna, är inte det lite av en katt bland hermelinerna? Jo, men det här är en del av en story som vi behöver berätta. Det handlar om att spelplattformarna av unga används mer och mer som sociala medier. I många många år så har vi brottats med hur ska vi ska rapportera YouTube. Är det ett socialt medium eller är det en strömmande videotjänst? Och här har vi vacklat lite fram och tillbaka. Och I år har vi valt att plocka in Roblox här bland sociala medier just för att visa på räckvidden bland de yngsta. Och visa på att även om vi pratar kanske väldigt mycket om hur många ungar som har TikTok så är det alltså långt långt fler ungar som har Roblox. Använder Roblox för att spela men också använder Roblox för att prata med varandra. När vi tittar på mellanstadiet så är det eh, flera plattformar som dyker upp men ni ser att även här är Roblox faktiskt i topp delat med Snapchat. Men nu har det ju börjat hända saker. Här är TikTok väldigt stort mellanstadiet. De här barnen som är alltså mellan 10 och 13 år ungefär 46 av mellanstadiebarnen använder TikTok varje dag. 49 använder Snapchat varje dag och det är ju stora siffror jämfört då med Roblox som bara ligger på 24 varje dag. Ni ser också att andra sociala medietjänster som är större i vuxen ålder de är väldigt, väldigt små. 1 använder Facebook, det eh, är nästan obefintligt. Och, så. och Bara 35 är någon gång på Instagram i den här åldersgruppen. Om vi då jämför det med nästa åldersgrupp högstadieeleverna då har ju Instagram plötsligt exploderat. Nu är 77 på Instagram, 82 är på Snapchat och 79 är på TikTok. Och Titta här på Roblox som helt har försvunnit. Nu känner jag mig lite som en som berättar om ett bilrace eller någonting, Men Det är roligt att följa de här siffrorna mellan generationerna. 63 av de här ungarna är på TikTok varje dag. 74 är på Snapchat varje dag. Och det här funderar jag lite på om det här håller på att bli ett generationsskifte. De här barnen är då mellan 14 och 16 år gamla ungefär. Och här tror jag faktiskt att TikTok kommer att gå förbi Snapchat och Snapchat kommer att vara större bland äldre barn. Och det handlar nog väldigt mycket om att varje ungdomsgeneration vill hitta sitt eget sociala medie, någonstans där mamma och pappa inte riktigt tar koll på dem och det som är hett bland kidsen idag. Och vi vet ju att TikTok har haft en explosiv tillväxt bland de här grupperna och vi vet att många av de andra framförallt Meta försöker kopiera features från TikTok in i sin tjänst Instagram. Och När man ser de här siffrorna så förstår man ju varför. Bland nästa generation så är ju TikTok större och mera välanvänt. Tittar vi då sist på gymnasieungdomar 16 till 19 år. Och här ser användningen nästan ut som den gör bland vuxna med vissa undantag. Här är det Snapchat som är dominerande av meddelandetjänster. Och det här är verkligen tror jag generation snap. Det här är de som kommer ta med sig Snapchat upp i åldrarna. Vi har en, en grupp som är mellan say, 17 och 27 som är de som är väldigt mycket på Snapchat. Tittar vi yngre åldersgrupper så kommer det se annorlunda ut. och Tittar vi äldre åldersgrupper så kommer det se annorlunda ut. Men Vad gör man då på de här plattformarna? Jo, Omkring hälften av de som använder Facebook, Instagram och Snapchat lägger upp eget material. Och Här finns det ju också väldigt stora intressanta skillnader. Här ser vi att de ska vi kalla, våga kalla dem för lite äldre sociala medierna Facebook och Instagram är tjänster där man faktiskt främst följer kompisar och där man delar med sig mycket av eget material. Även Snapchat är ju en tjänst där man följer varandra och ser vad ens kompisar gör. Om vi då jämför det med TikTok som ju betraktas som nästa generations kanske sociala medier så är beteendet väldigt, väldigt annorlunda. Här är det bara 19 av användarna som någon gång delar någonting på TikTok. Vilka är det som lägger ut då? Jo, även här är det kvinnorna som dominerar. Det är ganska stora skillnader i vilka som lägger ut material på sociala medier. Titta till exempel på Instagram. 61 av kvinnorna säger att de postar själva på Instagram mot bara 37 av männen. Och Tittar vi på TikTok så är det 25 25 av kvinnorna mot 11 av de unga männen. Och så Youtube som har blivit en ren konsumtionstjänst. Den heter ju Youtube för att det var så lätt att posta själv. Men vi ser att idag har det blivit nästan som en strömmande medietjänst bland andra. Och det är ungefär hälften av de som använder Instagram alltså, som lägger upp egna inlägg. Men här tycker jag att det är ganska intressant att titta på hur många som någon gång tittar på stories. Ser ni att det bara är 55 som i huvudtaget tittar på stories. Jag upplever att det satsas väldigt mycket på stories, både bland influencers, bland mina vänner på Instagram och bland varumärken och företag. Och Så når man bara ungefär hälften av användarna jämfört med 88 som tittar på inlägg i Instagram-flödet. Någonting att fundera på när man tänker hur man lägger upp sin strategi, var man finns någonstans. Snapchat används då alltså främst för att snappa och chatta med personer man känner i verkliga livet. 86 använder Snapchat till det mot bara vad ska vi hitta, att man, 16 har snappat eller mässat med personer man inte känner i verkliga livet. Och Bara 10 följer kändisar eller influencers på Snapchat. Om vi jämför det med TikTok så är det ju som natt och dag. Här är det 87 som tittar på videor från TikTokers som man inte känner i verkliga livet. 55 tittar på videor från kändisar som man följer och så vidare. Och Så har vi 38 som tittar på familj och vänners videor. Här finns en gigantisk skillnad i hur mediet används. TikTok är en konsumtionstjänst i stor utsträckning. En strömmande medietjänst för korta videoklipp. Där Snapchat är en kommunikationstjänst, ett socialt medium i ordets gamla bemärkelse. Vi har också tittat på vad man gör på LinkedIn. Föga för förvånande så är det, det vanligaste man gör är att man marknadsför sig själv och sitt professionella jag. 31 säger att de använder Linkedin till det. 69 säger att de tar del av andras inlägg i flödet. 29 söker efter platsannonser. Och när det gäller det här som vi pratade lite om nu att följa företag i sociala medier då har vi tittat på vilka det är som gör det. Man kan ju använda sina sociala medier för att hålla koll på släkt och vänner dela med sig av sitt liv till syster och bror, och mamma, och pappa och kompisar. Men allt fler, särskilt bland de unga, använder de här sociala medierna minst lika mycket för att hålla koll på produkter, varor och varumärken som de gillar. Man kanske följer ett klädmärke man gillar och får se först när de släpper nya grejer. Man kanske följer ett fotbollslag eller en, vad som helst egentligen. Och det är 90-talisterna som är störst på det. 90-talisterna är ju störst på nästan allt i vår undersökning. Men även här finns gigantiska åldersskillnader. Är man äldre än 45 år då är chansen ganska stor att man inte följer några som helst varumärken eller företag i sociala medier. Och Instagram är också den plattform där flest följer varumärken eller företag. 59 90 följer eh, varumärken i sociala medier i, på Instagram mot 40 på Facebook. Så Närmare 6 av 10 nittotalister följer alltså varumärken eller företag på Instagram. Och så Tittar ni hur snabbt det sjunker ner till TikTok som ju är en mindre plattform bland nittotalister men det är ändå bara 3 av dem som gör det. Och Tittar vi på alla internetanvändare 8 plus, så är det alltså bara 4 som följer varumärken i sociala medier på TikTok mot 30 på Instagram. Så Stora skillnader i hur de här olika plattformarna används. Nu ska vi prata lite om dating och porr på nätet. Ett kapitel som har funnits många år i Svenskarna och internet. Och det vi har kunnat följa under en ganska lång tid det är att det är flera män än kvinnor som nätdejtar. Eh, totalt så är det ungefär 10 av internetanvändarna som har nätdejtat under det senaste året. Eh, 32 av eh, nätdejtarna är singelmän, 21 eh, kvinne, kvinnliga singlar. Och ni ser också att av, av singlarna 16 plus så är det totalt 27 som har dejtat på nätet. Så väldigt, väldigt vanligt beteende idag särskilt bland de unga. Och vi har också frågat hur man har träffats. Och det här är en kul siffra. Av de som har träffat sin partner under de senaste fem åren så är det faktiskt fyra av tio som har träffat dem på nätet. Hade man som jag träffat någon på nätet redan på 90-talet då anses det vara lite suspekt och nästan lite skumt. Idag håller det på att bli det vanligaste sättet att träffa varandra. Nästan så att jag blir förvånad att det fortfarande är 60 som har träffats någon annanstans än nätet med tanke på hur mycket vi pratar om Tinder och datingappar. Vi ska prata lite om porrsurfing också. Por, eh, att surfa porr på nätet, dela pornografiskt innehåll på nätet det är som ni ser absolut vanligast bland unga män. Även här är det 90 som är störst och faktiskt även bland unga kvinnor. så är det störst bland 34 alltså var tredje kvinna född på 90-talet tar del av pornografiskt innehåll på nätet mot 79 av männen i samma åldersgrupp. Och tittar vi på vilka som betalar så ser vi att bland de som porrsurfar så är det bara 8 av männen och 3 av kvinnorna som säger att de har betalat för det här innehållet. Tittar vi på hela befolkningen så är det 30 totalt som säger att de har tagit del av pornografiskt innehåll under året. 48 av män mot 13 av kvinnor. Nu har jag pratat lite om Roblox som gamingplattform och hur viktig den plattformen är för unga när det gäller sociala kontakter på nätet. Och nu ska vi prata lite om gaming och influencers. Barn spelar väldigt mycket spel idag och de tittar också på andra som spelar spel på nätet i väldigt hög utsträckning. Det här är siffror som jämför 2021 mot 2022 och som ni ser så är det inte särskilt stora skillnader. Det är 86 av barnen som spelar nöjespel ej om pengar på nätet. Och Det är nu 59 av samma åldersgrupp som tittar på andra som spelar spel på nätet. Till exempel via Twitch eller andra plattformar. Om vi jämför det med hela gruppen internetanvändare 8 plus så ser ni vilka stora skillnader det är. Det är framförallt barnen och de unga som driver den här utvecklingen. Och det här är ett beteende som finns väldigt naturligt hos de unga. Om ni själva har barn i den här åldern så vet ni hur vanligt det är att de kanske tittar på någon som spelar något spel samtidigt som de kanske har en mobil uppe med youtube Youtube-film eller tvärtom. Så det här multitaskandet där man liksom tar del av underhållning på flera kanaler samtidigt på nätet. Det är också någonting som jag tror att en yngre generation kommer att ta med sig uppåt. Men det är också mycket vanligt bland barn att umgås med kompisar på spelplattformar. Precis som jag sa förut så är Roblox lika mycket en kommunikationsplattform för de här unga som det är en spelplattform. Och när vi tittar bland barnen så är det 70 till 77 som säger att de har umgåtts med vänner på de här spelplattformarna. Det kan vara så att man har kompisar från klassen från fotbollslaget som man träffar i den här spelplattformen. Men det kan precis lika gärna vara så att man har träffat människor på spelplattformarna som man bara har kontakt med via spelplattformarna. Och Det kan vara så att de här, den här vänskapen kan kännas lika verklig och vara lika viktig för barnen som den de har skapat utanför internet. Även här ser vi ju stora stora skillnader. Det är bara 28 om vi slutet på hela befolkningen som säger att de har umgåtts med kompisar på spelplattformar mot ungefär 3 av 4 barn. Och nästan dubbelt så många pojkar födda på 00-talet har umgåtts med vänner på digitala spelplattformar jämfört med flickor i samma ålder. Så Det här är ett beteende som är vanligt bland många barn men extra vanligt alltså bland unga pojkar. Titta här 84 av nolltalisternas pojkar har umgått med vänner på digitala spelplattformar mot bara knappt hälften av unga flickor. Men om vi tittar på 10-talisterna, de yngsta i vår undersökning de är 8-12 år. Där är det faktiskt två 3 av flickorna som umgåtts med vänner på nätet via spel mot 82 av pojkarna. Så det är kanske ett beteende som unga flickor nu håller på att anamma och som de kanske tar med sig upp i åldrarna. Det får vi följa framöver. Roblox är som sagt vanligast bland de yngsta barnen men det är Minecraft som är vanligast att umgås i när det gäller lite äldre barnen. Här har vi några av de vanliga spelplattformarna. och Jag kan tisa om att det finns ännu fler spelplattformar i hela rapporten. på och internet. Men vi valde ut några som vi vet att många är nyfikna på. Här har vi 00-talisterna som är lila, blå och 10-talisterna som är rosa. Och den som verkligen sticker ut det är just att 10-talisterna umgås, umgås med kompisar via spelplattformen Roblox. Hela 58 säger att de har gjort det. Among us som var väldigt, väldigt stort förra året finns fortfarande väl etablerat bland de unga. Bland 00 är det 22 eller var femte som har umgås med vänner i Among us. Fortnite en annan gigantisk speltjänst. Ungefär var fjärde barn både på 00-talet och tiotalet födda använder Fortnite för att kommunicera med vänner. Någonting som också är betydligt vanligare bland unga det är att följa influencers, youtubers eller streamers på nätet. Tittar vi på hela befolkningen då är det var tredje ungefär som gör det. Men tittar vi bland de studerar så är det två tredjedelar eller 65 som gör det. Och Ni ser att framförallt på högstadiet och gymnasiet där är det tre fjärdedelar som följer någon youtuber eller streamer eller influencer på nätet. Ett beteende som knappt finns bland pensionärerna. Ni ser bara 3% procent följer någon person på nätet på det sättet. Vi har även i år låtit våra respondenter använda fritextsvar för att fylla in vilka influencers de följer. Och precis som förra året har vi gjort ett ordmoln. Och då kan vi se väldigt tydligt att här är flickor 8-19. Vilka som är de vanligaste influencers som de följer. Therése Lindgren är en gigant och så har vi pojkar 8-19. Och Här finns visserligen Therese Lindgren med, hon är där en liten bit upp och är fortfarande, har fått färg. så Hon är inte bland de minsta men den som verkligen sticker ut där är ju Mr Beast och I just want to be cool. Och här börjar man också se den tydliga skiktningen som finns av olika internet för olika människor. Det kan vara så att man har helt olika budskap beroende på vilka man följer. Man skulle kunna tänka sig en värld där Mr Beast och Therése Lindgren pratar om samma samhällsfråga samma dag på sina kanaler men gör det från två helt olika vinklar. Och därför nås våra unga pojkar och våra unga flickor av två helt olika budskap. Och när vi ställer frågan om vuxna, vilka de följer då är det faktiskt även här så att Therése Lindgren är den största bland dem. och Engross Ingrosso finns med där också men även Pewdiepie. Och det här är ju både kvinnor och män då som har svarat. Det som jag tycker är spännande med den här precis som förra året när vi gjorde den här, det är att det är otroligt många namn som jag aldrig har hört talas om och då tycker jag ändå uppenbarligen felaktigt att jag har rätt bra koll på de här profilerna. som finns därute. Jag hade till exempel ingen jättebra koll på Hemnetknarkarna. Jag trodde själv att jag var Hemnetknarkare men tydligen finns det också andra som utger sig för att vara Hemnetknarkare på nätet. Det finns något som heter Yogscast som jag inte känner till, Ciceran och så vidare. Och här kan man ju verkligen grotta ner sig. Det tänker Jag göra. Jag tänker titta på den här listan och ta reda på vilka de här är för jag är väldigt, väldigt nyfiken på vilka de här kanalerna och personerna är som har en direktkanal ut i svenska hem som jag inte känner till. Sammanfattningsvis då om barn på nätet. Vad gör barn på nätet idag? 99 alltså i princip alla barn använder nätet. 98 alltså i princip alla barn använder sociala medier. 91 tittar på Youtube. 71 umgås med kompisar på spelplattformar. Den här siffran har jag tryckt lite extra på nu och det är för att jag tycker att den lätt glöms bort. Att Vi tror att spel används bara för spel men den används alltså minst lika ofta för att umgås med vänner. 66 följer influencers och 25 lyssnar på ljudböcker. När det gäller barn så har vi frågat om man skulle känna sig utanför utan sociala medier. Om mamma och pappa tar bort sociala medier från en eller helt enkelt inte skapar ett konto åt en vilket man behöver hjälp med om man är lite liten. Då är det väldigt många som uppger att de skulle känna sig utanför. 40 eller 4 av 10 barn uppger totalt att de skulle känna sig utanför. Och ni ser att utanförskapet, att känna sig utanför, skulle öka med åldern. Ju äldre man är som barn desto troligare att man känner att de här sociala medierna är en otroligt viktig del av en sociala liv. Och Baksidan av de här sociala medierna och barnens användning det är ju vad som händer på nätet när vi vuxna inte är med. Och här ser vi faktiskt ganska alarmerande siffror att till exempel har den andelen av barn som säger sig vara utsatta för näthat eller att någon har skrivit negativt någon på nätet har närmast fördubblats från 9 till 17 på bara ett år. Och ni ser att det här ökar, beteendet ökar, det negativa beteendet ökar i princip alla frågor vi ställer. Och Det är också bara 8 av föräldrarna som säger att de känner till att deras barn har utsatts för näthat. Så 17 av barnen svarar att de har blivit utsatta för och 8 av föräldrarna säger att deras barn har blivit utsatta för näthat. Här finns ju en enorm diskrepans, en enorm skillnad. Och Det skulle kunna vara så att barnen håller väldigt mycket för sig själva just av rädsla för att de ska bli av med sociala medier. Om man kommer hem och berättar för mamma och pappa att man har fått snuskbilder skickade till sig eller att någon har utsatt en för kränkande behandling. Vad skulle mamma och pappa göra då? Jo, jag vet att många föräldrar ute skulle säga att ja, men då får du inte vara på det här det sociala mediet. Och då vet vi från den förra sliden att många barn skulle känna sig utanför. Så Här är det jätteviktigt tror jag, att många föräldrar har en diskussion med sina barn istället för att bara begränsa och stänga av, att försöka hitta sätt framåt. Hur ska man hantera det här obehagliga och hur ska vi som samhälle jobba tillsammans för att få ner de här siffrorna. För att, om, vi tittar på, om vi ska vara ärliga nu och titta på vilka det är som blir utsatta av vilka så är det unga flickor som blir utsatta i väldigt stor utsträckning. 38 av unga flickor, alltså var 4 av 10 har fått oönskade kontaktförsök på nätet mot bara 19 av pojkarna. Och tittar vi på stötande obehagliga bilder, dickpics, så är det 21 av unga flickor som säger att de har fått det underbara det här året mot 7 av pojkarna. Alltså tre gånger så många. Det här är ju ett samhällsproblem. Det här är någonting som vi måste prata väldigt, väldigt mycket mer om. Nu har jag pratat en god stund om vad som är hemskt för barn på nätet så då känns det skönt att kanske komma med någonting positivt också. För det är faktiskt så att internet för människor närmare varandra och internet kan förmedla kunskap. Hela 80 av barnen svarar själva att de anser att de lär sig nya saker via internet. Och Det håller faktiskt föräldrarna i stor utsträckning med om. 71 säger att jo, men mina barn de lär sig saker via nätet. 75 av barnen själva säger att de har blivit bättre på engelska via nätet. Och 70 av föräldrarna. och om ni där ute har barn i den här åldern 8-19 tror jag att ni också håller med om hur otroligt begåvade våra barn blir på engelska av att följa youtubers, och streamers och internationella kanaler. En sak som vi har tittat på i några års Svenskarna och internet det är den smarta framtiden eller smarta prylar. Och här har vi nettosiffran för hur många som har någon uppkopplad pryl överhuvudtaget i hemmet. Här är det 74 en ökning från 69 förra året som säger att de har någon uppkopplad pryl. Men en som sticker ut lite grann det är att andelen som säger att de har en röststyrd högtalare från till exempel Amazon eller Google eller så att den har minskat från 16 förra året till 13 förra året. Och då kan man ju tänka att dels kanske försäljningen avstannat men sen måste det också nästan vara några som har pluggat ur sina högtalare. Det kanske sitter ihop med den här integritetsfrågan som vi hade i början. Har svenskarna efter vissa larmrapporter blivit lite oroliga för att deras högtalare lyssnar på dem och därför börjat lägga ner användningen av dem hemma. Det här får vi följa upp i kommande Svenskarna av internet. Vi har också låtit våra respondenter använda fritextsvaren för att skriva vad de själva tror är framtidens smarta prylar. Och det här är en ganska positiv och inspirerande utblick på vad som kommer att komma eller framförallt vad svenskarna tror kommer att komma. Vi tror att det kommer komma nya enheter, vi tror att det kommer komma mer självkörande bilar VR-glasögon, smarta kylar, robotar. Min favorit är när man pratar med barn om framtiden så brukar de ofta säga att de vill ha en robotklon av sig själva som de kan skicka till skolan. Och det finns ju dagar då jag också skulle vilja ha en robotklon som jag kunde skicka upp ur sängen och göra frukost istället för mig själv. I Svenskarna och internet i fulla rapporten på nätet och i pdfen finns det enormt många härliga citat som har kommit in från våra respondenter. Och jag rekommenderar att ni går in och läser dem för det är ganska kul och härligt att se vad svenskarna själv vill se i framtiden. Och om man är nyfiken på mer innehåll om Svenskarna och internet då finns hela rapporten. Där visar vi hur många som skickar text, röst, videomeddelanden. Hur ofta vi söker svar på frågor via nätet som via Google. och Hur många som pratar in frågor eller bildsöker. Vi har också frågat och visat hur många produkt, vilka produktkategorier som vi till övervägande köper på nätet. Vem som gör vad på sociala medier i ännu större utsträckning. Och vilka det är som oroar sig för att skärmtid gör barnen stillasittande. Så missa inte hela rapporten som finns på svenskarna och internet.se från och med nu. Tack så mycket för att jag fick ta er tid och rabbla siffror. Tack så mycket Mons. Alltid fantastiskt att lyssna på dig. Tack. Eh, som sagt var, det här är ju en omfattande rapport så jag kan inte nog stryka under det som Måns avslutar med. Gå in och läs stora delar av den, eller allt. Eh, tack för ditt engagemang i chatten, jätteroligt. Eh, jag har fått några frågor. Jag vi kan ta dem, lite ja. blandad karaktär. Eh, och de går i ordningen som vi har kört de här bilderna. Så vi börjar med bankidfrågan. Det är någon ja. som tänker är det inte lite skrämmande att BankID är privat? Borde det inte vara statligt med tanke på säkerhet, till exempel? Jo, det skulle man kunna tycka. Lite som jag var inne på... så tycker Vi i Sverige har väldigt hög tilltro till våra myndigheter. Och Det är en väldigt bra sak. I många andra länder i Europa så skulle man inte vilja att en sån tjänst skulle vara statlig för man litar inte så mycket på sin stat. Men det gör vi här i Sverige. Jag själv tycker att BankID funkar så pass bra att alltså jag inte direkt önskar mig att det skulle vara hjärnorna bakom vissa offentliga satsningar som inte har gått lika bra som skulle ta över. Men samtidigt så måste vi vara ärliga med att det är ett problem att den är privat och att det därmed är upp till privata aktörer att bestämma vem som får identifiera sig på nätet. Så Det bästa svaret kanske är att ja, här behövs det flera alternativ så att det inte bara är bankerna som kontrollerar det här utan att det finns andra identifikationslösningar. Nu finns det ju faktiskt till exempel Freja-id och andra lösningar men de är så små, är det är så få som, som använder dem att de faktiskt knappt ger utslag i vår undersökning. Men så är det. för Digitalisering bygger på skala. och Det är både privat sektor och offentlig sektor som använder BankID. Jag brukar säga att BankID har ju verkligen gett skjuts till digitaliseringen av Sverige. Så det finns mycket väldigt positivt. Men nu står vi i en, i en tid där man är helt beroende av den eh, på många sätt. Och då är det såklart att såklart Många kanske inte vet om att man både legitimerar sig och signerar med sitt BankID. Många ser det som att man loggar in. Och vi ser ju också att brottslighet, bedrägerier kopplat till bank-id ökar ju speciellt bland äldre lavinartat. Över 5000 bedrägeribrott mot äldre har redan i år. Så att det, det, det här är ju en utmaning. Och apropå utmaning, vi har eh, på fredag har vi Digitala dag ett stort event där jättemånga aktörer går samman för att lyfta den digitala kompetensen och väldigt mycket fokus på de som kanske är, in, är minst insatta. Så 10.30 har vi ett livesänt event där vi pratar med polisen, Emma Frans som är expert på desinformation. Eh, och eh, jag, jag rekommenderar alla er ute att har ni någon som behöver lära sig mer om det här grundläggande trygga. Vi har också med oss en nätexpert som heter eh, Kali Nicka. som är jätteduktig på säkerhet på sociala medier. Så det, det är ett tips, att fortsätta utbilda oss. Eh, lite skrämmande att över hälften väljer att inte uttrycka det de vill, att de censurerar sig själva. Vad är det för samtalsklimat vi egentligen har fått på nätet? Så nätet har ju under de senaste 10 åren och de senaste 15 åren utvecklats mot att vara en plattform där alla finns och jag tänker framförallt allt användningen av sociala medier var ju länge att man hade sina närmaste vänner där, kanske familjer man kanske hade 200 personer sådär i en liten krets och då kändes det ganska tryggt att dela åsikter och posta saker mm. och nu har det blivit att hela världen finns där och med det följer ju plötsligt möjligheten att helt främmande personer ger sig på en och börjar hugga emot på ett ganska otrevligt sätt. Vi pratar ju väldigt mycket nu om barnens näthat men vi ska inte glömma att det finns ett enormt problem med näthat bland de vuxna också. Och vi föregår ju faktiskt inte alltid direkt med gott exempel. Jag tycker Det räcker med att gå in i valfri sån här grannskapsgrupp på Facebook för att se ungefär hur vi vuxna beter oss mot varandra så fattar man att det här är ett större problem. Ja, för barn gör ju inte som man säger utan de gör ju som man gör. Och såklart kikar man in och ser hur vuxna liksom håller på och hoppar på varandra. Det är ju sällan det blir konstruktiva dialoger måste jag säga. Så här har vi nog lite att jobba på. Ja, och här får uppmaningen till alla blir att försöka föregå med gott exempel. Att tänka både en och två gånger innan man skriver den där arga syliga kommentaren. Ta en kopp kaffe fundera lite. Är det här det bästa sättet som jag vill presentera mig själv på och är det det här jag vill förmedla till andra? För det, ibland tror jag folk också glömmer att när de skriver en kommentar att den faktiskt syns för väldigt många där mm, Jag håller helt med. Här har vi, här har vi en del kvar. Faktiskt. Ja. Är Det kanske därför de unga föredrar att vara på Snapchat och prata med varandra när man inte blir störd av det här bruset. Eh, apropå det här med unga och olika sociala medier. Eh, du var inne på det, vi har ju funderat mycket på det. Är det så att man på något sätt i en viss ålder gå in i ett socialt medie och sen följer man med så kommer de här TikTok-kidsen håller på med TikTok när de är 35, tror du? Jag, jag tycker vi börjar se den tendensen att vi får en generation Snap och vi får en generation Insta och då får vi nog en generation TikTok också. Att man, Lite som vi som är medelålders nu kanske gärna följer musik och band som vi upptäckte när vi var tonåringar Så kan tänka tänka att man tar med sig den användningen av det sociala mediet som man också upptäckte när man var ung. Och att det är ganska bekvämt, man har sina vänner, man har sina kretsar man har sitt beteende där och vill ogärna byta plattform. Unga byter ju plattform väldigt enkelt så därför går det snabbt för någon ny plattform att växa. Men när den väl har nått en viss kritisk massa då verkar det som att den nästan cementeras. Mm. Och det som jag tycker jag är spännande med både Snapchat och TikTok det är att vi nu tycker jag ser att den inte blir som Instagram att den flyttar sig ut och smetas ut över alla åldrar utan den fortsätter att vara en spik i vissa åldersgrupper. Snapchat lite äldre, TikTok lite yngre. Om den hade följt sig Instagram så borde ju väldigt många 60-åringar börja vara på Snapchat och TikTok nu och det ser vi inte. Så jag tror att det kanske blir så och då är frågan vad kommer efter TikTok, vad blir nästa tjänst som nästa generation åttaåringar ska hoppa på? Ja, det blir väldigt spännande att se. För jag tänker, nu har de ju börjat prata med varandra till exempel i Roblox. Mm. Eh, och vi ser också en reaktion kring det här ytliga. Det finns många, vi vet att många unga, speciellt tjejer, mår dåligt av till exempel Instagram när de hänger där. Eh, vi ser också att unga tjejer i större utsträckning tar egna bilder och selfies med filter och utan filter på sig själva. Långt fler än killarna. Eh, kommer det, vi har till exempel appen som vi tyvärr inte har med eh, i årets mätning, men Be Real som har fått ett litet uppsving bland många unga eh, som vi hör mycket om där man liksom egentligen ska vara lite mer sann. Just nu ska jag ta en bild på mig. Det här händer nu. Den är inte tillrättalagd. Det här är sanningen. K kommer vi få se mer sånt, tror du? Eller kommer vi fortsätta med den perfekta ytan? Ja. Jag tror tyvärr, jag blir för lite negativ här och tror att en app som BeReal har en nyhetens behag men jag tror tyvärr att många är väldigt, väldigt intresserade av att kurera bilden av sig själv och jag har svårt att tänka mig att det skulle komma en ny ungdomsgeneration som plötsligt struntar i hur man ser ut. Mm. Eh, men det är möjligt att vi kanske har svängt pendeln så långt nu åt det här perfekta hållet att det känns lite skönt ett tag att få vara lite för sig själv. Mm. Men med den skillnaden då då tror jag att man verkligen kommer vilja hålla sina kretsar mycket snävare och tajtare. Men är nog inte så sugen på att dela en, en bild på när man är ful och osminkad utanför sin närmsta krets till hela världen. Och det stöder lite tesen vi har pratat om i några år nu att vi går mot ett internet där flera har sina flera små privata kanaler och vi får många små internet snarare än ett stort. Mm. Sen har vi fått en fråga rörande det här med att poddlyssnandet ökar. Eh, en Ja, egentligen en teori kring det. Kan det vara så att vi vet att Spotify har varit väldigt stort eh, tidigt med musiken och när de drog in, sin, eh, drog in poddar i tjänsten att man, många upptäckt podden via Spotify? Vad tror du? Ja, alltså Spotify har varit ganska smarta där tycker jag. De har ju fört in poddarna som är ett gratis innehåll för dem till att börja med, ska vi inte glömma bort och så har de slängt upp dem på första sidan så att när man går in i Spotify så upptäcker man ju, precis som du säger lätt poddar. Så det kan absolut vara så att många som inte tidigare har lyssnat på poddar har via Spotify upptäckt podden och det skulle också kunna förklara och varför den har vuxit så snabbt just i Spotify-appen och varför så många eh, inte längre lyssnar hos Apple till exempel. Eh, Spotify har haft lite kontroverser kring poddar. Det har varit tjafs om Joe Rogans podd, det har varit om hur och vilket ansvar de ska ta för innehållet. På poddarna. Jag tror att det jobbas förbrilt på Spotify just nu för hur man ska äga den här plattformen, hur man ska göra det så bra som möjligt och nu är man sig in på ljudböcker också. Mm. Ja, det är superspännande. Det tar de kopplar verkligen greppet om ljud. Och apropå poddar, jag får, ju vara lite, jag får passa på. Vi har faktiskt några poddar från Internetstiftelsen. Vi har bland annat Dumma frågor om internet som faktiskt berättar fördjupat om till exempel Roblox, TikTok eller BankID och hur det fungerar. Eh, det är en väldigt spännande podd tycker vi själva eftersom vi spelar in den. <laughs> eh, så den, den rekommenderar jag om man vill fördjupa sig. Och sen måste jag också få passa på att berätta om vår satsning internetkunskap som har en helt egen sektion för föräldrar som handlar om hur man som förälder kan ta sig an de svåra frågorna kopplat till internet och prata prata med sina barn om precis dickpix eller porr på nätet men även utanförskap och mobbning, och säkerhet och spelspråk. Det finns tusen saker som man, som förälder måste ha koll på. så Jag vill verkligen slå ett slag för den satsningen. Internetkunskap.se eller där poddar finns kan ni lyssna på eh, Våra barn och nätet heter den podden. Ja, eh, jag är också lite intresserad av det här med, vad tror vi att det här utanförskapet, vi, vi, vi brukar dela upp utanförskapet i två. Vi pratar om det digitala utanförskapet som handlar om att man faktiskt inte kan klara sig själv. Vi vet att många har svårt att installera och hantera ett mobilt i det själv. Vi vet att många, som du också var inne på i presentationen, har svårt att förstå hur man gör saker, förstår de här olika uttrycken. Men sen har vi den andra delen av utanförskapet som handlar om de som är rädda. För, de är rädda för sitt privatliv, de är rädda om sin integritet, de är rädda att deras vårdjournaler ska läcka. Vi såg mycket av den här datan förra året i vår undersökning och de är rädda för att data ska läcka till myndigheter eller andra stater. Finns det någon risk i att det finns någon slags grupp här, ser det ut som, som börjar tänka mycket mer på de här frågorna och det kanske till och med blir så att de begränsar sin användning? Det skulle vara skönt att kunna stå här och säga att den här rädslan är obefogad men tyvärr är det ju inte så. Väldigt många blir lurade på nätet, väldigt många får lura, luras på swishbedrägerier, bankbedrägerier. Mm. Eh, det sker dataläckor hela tiden. Bara häromdagen det en jättestor personuppgiftsläcka i Sverige. Och dels så måste tjänsterna bli bättre. Mm. Alltså de måste fungera bättre, de måste sluta läcka så att vi människor kan ha förtroende för dem. Och jag tror att först när vi kan ha det förtroendet, då kan vi börja prata om hur vi ska konvertera de här människorna som känner ett starkt utanförskap på nätet men redan idag tror jag det handlar väldigt mycket om kunskap. kunskap, kunskap. Att veta hur saker fungerar minskar ju rädslan för att till exempel bilder eller texter ska hamna på avvägar. Om man känner sig bekväm i hur molntjänster fungerar, vilket ju inte särskilt många gör, då känner man sig också lite mer säker på att när jag postar det här så vet jag var det hamnar. Idag är det ganska svårt. Jag tror att det behöver bli enklare. Mm. Jag håller med. Det måste bli enklare och tydligare och mer harmoniserat hur, hur man uttrycker felmeddelanden som, som du var inne på, att tjänsterna är gjorda så att man förstår dem. Det är ju som en, som en djungel där ute. Allting ser ju olika ut. De utvecklas ju på ett sätt som kanske inte alls är gynnsamt för de som inte är vana användare. Nej. Eh, och, eh, ja. eh, men om man får avsluta med något positivt då? Vad är det bästa med nätet? Det bästa med nätet är, är att vi människor kan träffas och prata med varandra. Vi kan hålla kontakten med människor som vi inte kan träffa fysiskt. Må det vara på grund av sjukdom eller avstånd eller vad det månde vara. Vi kan träffa helt nya människor som vi aldrig skulle kunna träffat annars. Eh, och Vi kan framförallt vara närmare varandra. Det tycker jag pandemin visade med all tydlighet. att Även fast vi inte kunde umgås fysiskt kunde vi få den här känslan av att vara nära varandra via ha kontakt via nätet. Det här vet våra unga, de lever i sina liv redan på det här sättet. De träffas mycket mer digitalt än vad de träffas fysiskt. Och De är ganska nöjda med det. Så Jag tycker nog att vi ska inte glömma bort trots alla de här negativa sidorna att internet gör Gör världen bättre, det förändrar samhället på ett sätt som vi måste hantera men det skapar möjlighet till innovation, till nya affärer, till nya möten, till ett närmare samhälle, till en mindre jordklot helt enkelt. Ja, vilken fantastiskt bra sammanfattning. Jag håller ju såklart med helt och fullt. Och jag skulle vilja tacka alla er som har varit med idag och lyssnat. Och återigen säga, rapporten finns på svenskanavinternet.se. Så in och kika, hör av er och mejla till info.internetstiftelsen.se om ni har förslag på områden vi ska undersöka eller om ni har frågor om metoder eller annat. Jag önskar er en jättehärlig dag och vi ses nästa år. Tack så mycket. Tack.